Den här låten ni ska bli stora på då? Ja, minst ni gör ett försök ska vi göra. Det har du själva? Ja, det har vi gjort. Det är sångare Magnus och jag som har gjort. Ja. Och den kom på platta och så ska ni bli stora. Försök åtminstone. Är det så här ni tänker i framtiden då? Ja, man hoppas väl inte annat att det ska gå. Men chansen är väl ganska små. Ja, men ni hoppas ändå att ni ska bli ett av de stora popbanden. Ja, det gör vi. Och leva på det tills ni blir gamla och grå på själv. Verkligen, va? Tjänar mycket pengar? Innerst inne gör man det, hoppas man. Tjänar ni mycket pengar nu då? Ja, det är väl ungefär jämnt så det går upp och lite. Kanske lite blir det väl över alltid, men inte det mycket. Det kostar ju de här grejerna som ni har rätt mycket pengar. Ja, ja. Vad räknar ni med att ni har lagt ner? Ja, drygt 30 000 har vi nog på utrustning just nu. Samma kostar den här till exempel? Gitarren? Ja, basgitarren. 1000 kronor ungefär. 1000 kronor. Vi ska se på de andra också. Den här trummen här kostar drygt 3 500. Ja, den här gitarren den kostar ungefär 1500 kronor och så har jag en förstärkare som kostar 3000 kronor. Ja, orgen kostar ungefär 3 500 och min förstärkare drygt 3000. Ja, jag är vokalist och min sångarledning kostar ungefär 8000. Och sen så har vi bil och släp och det går upp till ungefär 6-7 000.